Det finns ändå inte något jag kan göra där. Jag kommer bara dö. Aj! Jaha! Men åh, okej. Okay. Jag får väl dö och sen testa. Okay. Ja, vadå, nu är det på att skjuta. Så är det. Aha. Okej, okay. Nu har jag bara ett vattenmonster som är ett problem. Annars är det tvärlugnt. Sluta vara ett sånt vattenmonster, sluta nu, sluta nu. F6. Under vattensimning, det gillar jag. Varje dag, tralalala. Ja, trevligt, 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 trevligt. Mm. Var är det jag nu? Landet där de stora lådorna finns. Antagligen. Fuck you. Här var en död snubbe. Och lite hälsa, precis vad jag vill ha. Varje dag. Okej. Okay. Uppför. Ah! Jag vill ju ha det där. Hey. Satan. Det är svårt det här. F6. Va? Vad händer nu? High voltage. Jag känner mig kort på något sätt. Vart är jag på väg? Det är den stora frågan. Är den här vägen då? Ja! Fantastiskt. Wow! Vad fan är det som händer nu? Okej, okay. Nu har vi en helikopter, en rymdpenis och mycket annat trevligt. Vad fan är det där? Ah! Det var ett headcrab-bo. Ja, vad mysigt. Fan! Vad är det som meningen att man ska göra här? Så bara blir man damaged av kaktusen säkert. Jaha. Men... Aj! Aj! Men... Sluta! God! Jag ska klara det här. Okej, okay, om jag... Sluta fucka över så här. Så väntar jag tills den har gått ett varv. Och sen så gör jag så här. Aj! Okej, nu vet jag hur jag ska göra.
Fan! Jag gick förbi. Ah! Åh jävla. Minor. Nej men vad trevligt. Precis vad jag alltid önskat mig. Ah! Varför måste det vara så himla svårt? Fan. Men, hur fan kunde de se mig där? Fan! Jaha. Jaha. Jag gick förbi helikopterjävel. Alltid är det något. Alltså, det var ju ingen mina där innan. Okej. Okay. Ja. Nu sitter jag fast istället. Det var ju mycket bättre. Fan, jobbigt det ska vara. Kom igen nu, så ska jag göra allting bra. Okej, okay. Ruscha! Ruscha, men... Fan, var är här jag kom ifrån? Vad är detta för skit? Storm Drain Hatch. Okej. Okay. Jävla svin. Fan! Sluta! Låt mig vara ditt jävla svin. Sex. Helikopterjävel. Alltså, det här är fan helt jävla sjukt. Okej.
Nu börjar jag bli lite sur. Jag hoppar då. Jaha, okej. Tack så mycket. Men alltså! Den låter mig inte ens hoppa! Jag går här. Men men jag går ner till kanten av stenen. Så hoppar jag. Nähä. Vadå, är det någon konstant typ min korv där? Om jag... Jag säger då. Blablabla. Jaha. Åh, så nära. Fan alltså. Okej, men jag går åt andra hållet då. Ja, då kommer helikoptern tillbaka. Flyg iväg, din satpåle! Jag vill inte ha det här. Ah! Men alltså... Ja! Fan vad jobbigt det ska vara. Flyg iväg! Jävel. F6. Helikopterjävel flyger iväg. Okej, nu. Fan! God! Vad jobbigt det var. Du förstår lite. Jaha, tack så mycket. F6. Nej. Fan vad svårt det är när man har så lite hälsa.